Hej, det är så fina giraffer ni har här. Hej, ja, girafferna är mycket populära bland besökarna. De ser så lugna ut när de äter löv. Giraffer tycker mycket om akaciaträdens blad. Hur många giraffer har ni i ert zoo? Vi har 4 giraffer här. Den yngsta föddes i april. Vad heter den lilla giraffen? Han heter Alfons. Han är väldigt nyfiken och lekfull. Vad kul! Vilket djur tycker barnen mest om här? Barnen gillar ofta aporna och pingvinerna. Aporna är roliga och pingvinerna är söta att titta på. Finns det några farliga djur på ert zoo? Vi har några lejon och tigrar, men deras inhägnad är säker. Ser folk ofta lejonen när de är vakna? Lejonen sover mycket på dagarna, men ofta på morgonen syns de. Jag vill gärna se pingvinerna efter girafferna. Pingvinhuset ligger nära dammen, bakom girafferna. Vad äter pingvinerna? De äter framförallt fisk, som sill och strömming. Får besökarna mata djuren ibland? Nej, men vi har matningsshow varje dag klockan 2. Vilket djur är din personliga favorit? Jag tycker om elefanterna mest. De är kloka och sociala. Har ni elefantungar också? Nej, men vi hoppas på en unge nästa år. Hur länge har du jobbat som djurskötare? Jag har jobbat här i 9 år. Det är ett drömjobb för mig. Vad roligt! Har du blivit biten någon gång? Nej, jag är alltid försiktig. Djuren känner igen mig nu. Finns det djur från Sverige på ert zoo? Ja, vi har älgar, lodjur och fjällrävar i den nordiska delen. Det låter intressant. Jag älskar svenska djur också. Du borde besöka vår nordiska avdelning innan du går hem. Tack för tipset och informationen. Ha en fin dag. Tack själv, ha en trevlig dag i djurparken. Vad fint här är. Jag älskar doften av sockervadd. Ja, det känns som barndomen igen. När jag var liten brukade vi gå på tivoli varje sommar. Jag var alltid rädd för spökhuset, haha! Jag också. Min pappa fick bära mig ut första gången. Brukade du åka karusell? Ja, jag älskade pariserhjulet. Utsikten var fantastisk. Jag minns att jag alltid ville vinna ett gosedjur. Samma här. Jag vann en liten nalle i Västerås en gång. Åh, jag ville alltid ha de stora djuren, men vann aldrig. Jag kastade ringar på flaskor. Det var svårt. Min kompis vann en enorm tiger. Jag var avundsjuk. Minns du karamelldoft och popcorn? Ja, och brända mandlar. Det luktar så gott. Vi brukade alltid köpa sockervadd och glass. Glass var ett måste. Vanilj eller choklad för mig. Jag tog alltid jordgubb. Så god. Känner du igen musiken från karusellerna? Ja, den gör mig så glad och lite nostalgisk. Jag minns ljusen på kvällarna, allt glittrade. Det var magiskt, speciellt när det började bli mörkt. Vi sprang mellan stånden och skrattade. Fick du någonsin åka virvelvinden? Bara en gång, jag var så yr efteråt. Jag blev alltid skrattig av virvelvinden. Brukade du spela på chokladhjulet? Ja, men jag vann nästan aldrig. En gång vann min syster en stor Marabou-choklad. Det låter härligt. Min bror ville alltid vinna lakrits. Är det länge sedan du var på tivoli nu? Ja, jag har inte varit här på flera år. Det känns bra att komma tillbaka och minnas gamla tider. Jag håller med. Barndomsminnen är de bästa.
Hej, min bil låter konstigt. Kan du titta på den? Hej, självklart, jag ska kika under huven. Tack. Jag är dålig på bilar så jag vet inte vad som är fel. Ingen fara, det är därför jag är här. När servade du bilen sist? Jag tror det var förra året, i Malmö. Okej, då är det dags för en service. Hur mycket kör du per år? Ungefär 1200 mil varje år. Då rekommenderas service en gång per år faktiskt. Vad brukar ingå i en vanlig service? Vi byter olja och oljefilter, kollar bromsarna också. Dessutom kontrollerar vi däck, batteri och lampor. Måste jag byta olja ofta? Ja, oljebytet är viktigt för motorns livslängd. Hur vet jag när oljan behöver bytas? 1 år eller var 1500 mil är lagom. Lampan på panelen kan tändas. Okej, det ska jag komma ihåg. Måste jag kolla däcken också? Ja, mönsterdjupet bör vara minst 1,6 millimeter. Jag har vinterdäck nu. Ska jag byta snart? Ja, från 15 april ska du ha sommardäck. Det är svensk lag. Aha, bra att veta. Hur ofta ska jag fylla på spolarvätska? Alltid när du ser att den nästan är slut. Speciellt på vintern. Jag ska också byta torkarblad snart, de är gamla. Bra idé. Nya torkarblad ger bättre sikt när det regnar. Kan du hjälpa mig med det också? Självklart. Det tar bara några minuter. Tack så mycket, Anders. Är bilen säker att köra nu? Jag kollar alltid bromsar, lampor och däck först. Efter servicen är bilen trygg att köra i Stockholmstrafiken. Perfekt. Behöver jag boka en tid nästa gång? Det är bäst att boka en vecka i förväg, särskilt på våren. Okej, jag skriver upp det. Tack för hjälpen idag. Ingen orsak, Lena. Ha en bra dag och kör försiktigt. Hej Erik, vilken vacker trädgård du har. Hej Anna. Tack så mycket. Jag älskar att ta hand om den. Jag vill också börja odla, men jag är nybörjare. Det är enkelt. Vissa växter kräver inte mycket arbete. Vilka växter tycker du är lättast att sköta om? Krukväxter som fredskalla och svärmorstunga är superenkla. Jag har hört om fredskalla, den är fin. Ja, den blommar ofta och klarar lite skugga också. Behöver den mycket vatten? Inte så mycket, bara vattna en gång i veckan. Och svärmorstunga, hur sköter man den? Den klarar sig med väldigt lite vatten och mycket ljus. Perfekt, jag glömmer ofta att vattna. Då är svärmorstunga ett bra val för dig. Kan man ha dem ute i trädgården också? Om sommaren, ja, men ta in dem på vintern. Jag förstår. Har du några tips för blommor utomhus? Ringblommor och pensé är tåliga, de blommar länge. Jag gillar pensé, de är så färgglada. De är enkla att så direkt i jorden på våren. Måste jag gödsla dem ofta? Lite gödsel då och då räcker bra till pensé. Bra att veta. Behöver de mycket sol? Ja, de gillar sol men klarar halvskugga också. Hur ofta vattnar du dem? Ungefär 2 gånger i veckan, mer om det är varmt. Okej, har du fler enkla tips till mig? Plantera inte för tätt, då får alla växter plats att växa. Smart, det har jag inte tänkt på förut. Och kom ihåg att ta bort vissna blommor ibland. Tack Erik, nu känns det lättare att börja odla. Varsågod Anna, det är bara att fråga om du undrar något. Jag kanske kommer förbi igen när jag har köpt plantor.
Det ser jag fram emot. Lycka till med din nya hobby. Hej Anna, handlar du ofta på nätet? Hej Erik. Ja, ganska ofta faktiskt. Jag också. Det är så enkelt att beställa online. Verkligen. Jag behöver inte gå till butiken. Jag gillar att man kan jämföra priser snabbt. Ja, och man hittar ofta fler varor än i butiken. Förra veckan köpte jag en tröja från Göteborg. Jag beställde böcker från Uppsala igår. Men ibland tar leveransen lång tid. Sant. Jag fick vänta en vecka på min tröja. Och ibland passar kläderna inte så bra. Just det, då måste man skicka tillbaka dem. Jag tycker det är lite krångligt med returer. Jag håller med, speciellt med skor. Men det är skönt att handla hemifrån. Ja, särskilt nu när det regnar ute. Det är också lätt att hitta rabatter online. Ja, det finns alltid någon kampanj eller rea. Men ibland köper jag för mycket. Samma här, det är lätt att klicka hem saker. Har du haft problem med trasiga varor? Ja, en gång fick jag en trasig vas. Företaget skickade en ny efter 2 dagar. Det var ju bra service i alla fall. Jag är alltid lite orolig för bedrägerier. Ja, man måste vara försiktig med nya hemsidor. Jag köper bara från kända webbutiker. Jag också, då känns det säkrare. Handlar du även mat online ibland? Ja, ICA har bra hemleverans här i Malmö. Det sparar mycket tid och energi. Sant, och man slipper bära tunga kassar. Men ibland saknar jag att gå i affärer. Jag med. Det är mysigt att fika efter shopping. Hej Anna, jag ville prata med dig om meditation. Hej Erik. Meditation, gör du det ofta? Ja, varje dag faktiskt. Det har hjälpt mig mycket. Intressant. Hur började du? Jag var väldigt stressad förut, ofta orolig. Min vän från Göteborg tipsade om meditation. Var du skeptisk i början? Absolut, jag trodde inte det skulle fungera. Vad förändrades då? Jag gav det en chans och märkte snabbt skillnad. Kände du dig lugnare? Ja, jag blev mycket lugnare efter bara en vecka. Hur gjorde du? Andas du bara djupt? Jag sitter tyst, blundar och fokuserar på andningen. Om jag tänker på problem, låter jag tankarna passera. Det låter svårt. Blir du inte rastlös? I början ja, men det blir enklare med tiden. Har det hjälpt mot din ångest? Väldigt mycket. Jag känner mindre oro nu. Och din depression, har det ändrats? Ja, jag känner mig gladare och mer närvarande idag. Hur ofta mediterar du varje dag? Vanligtvis 10 minuter på morgonen och kvällen. Behöver man speciella saker för att meditera? Nej, bara en lugn plats och vilja att försöka. Jag har hört talas om appar. Använder du någon? Ibland använder jag en app som heter Headspace. Kan man meditera tillsammans med andra? Ja, många grupper i Stockholm möts och mediterar ihop. Det måste kännas skönt att inte vara ensam. Verkligen. Stöd från andra är viktigt tycker jag. Jag vill också prova. Kan du visa mig någon gång? Självklart Anna, vi kan prova nu om du vill. Gärna. Jag är nyfiken på hur det känns. Låt oss börja. Sitt bekvämt och slut ögonen. Hej Anna, hur mår du idag? Hej, jag mår ganska bra, tack. Vad har fört dig hit till kliniken?
Jag sitter mycket när jag jobbar. Mina axlar värker. Förstår. Hur länge brukar du sitta varje dag? Kanske 8 timmar, ibland mer. Jag jobbar som sekreterare. Det är länge. Får du pauser ibland? Inte så ofta. Jag glömmer att ta pauser när det är stressigt. Det är viktigt att ta pauser och röra på sig. Jag vet, men det är svårt på kontoret ibland. Har du provat att byta ställning ibland under dagen? Bara lite, men jag känner mig stel i ryggen ändå. Det är vanligt. Långvarigt sittande kan ge värk. Ja, jag får ont i både ryggen och nacken. Du kan testa att stå upp en stund varje timme. Det låter bra. Hjälper det också mot huvudvärk? Ja, ofta kan det minska huvudvärk från spända muskler. Ska jag göra några särskilda övningar? Vi kan prova några enkla stretchövningar tillsammans. Vill du se några nu? Ja, tack, gärna. Börja med att rulla axlarna bakåt och framåt långsamt. Så här, det känns skönt. Precis, mycket bra Anna. Vrid sedan långsamt huvudet från sida till sida. Det sträcker lite i nacken. Ta det försiktigt och andas lugnt. Tack, jag känner mig lite bättre nu. Bra, försök att göra dessa övningar varje dag. Jag ska försöka. Hur ofta rekommenderar du dem? Gärna 2 till 3 gånger om dagen om du kan. Tack för hjälpen och tipsen, Erik. Varsågod Anna, lycka till på jobbet och ta hand om dig. God morgon, vad kan jag hjälpa dig med idag? Hej, jag vill gärna köpa något gott till fika. Vad trevligt. Vi har många populära bakverk. Vilka är mest populära just nu? Nu på våren säljer vi mycket kanelbullar. Semlor är också populära, särskilt före påsk. Jag älskar semlor. När får ni de första bullarna? Vi börjar baka semlor i januari och fortsätter till påsk. Har ni några speciella bröd på sommaren? Ja, sommarbröd med örter är populära på sommaren. Vi har även jordgubbstårtor när det är säsong. Det låter gott. Finns det något för hösten? På hösten bakar vi ofta äppelkaka och morotskaka. Brukar ni använda lokal frukt? Ja, vi försöker köpa från lokalodlare här i Uppsala. Det är bra. Och vinter, vad är populärt då? Vid jul har vi saffransbullar och pepparkakor. Vi gör också lussekatter till Lucia. Jag tycker om lussekatter. Har ni glutenfritt? Ja, vi har glutenfria kanelbullar och morotskaka. Det är toppen. Kan jag beställa i förväg? Självklart, bara ring eller beställ här i butiken. Hur länge har ni öppet på lördagar? Vi har öppet till 3:00 på lördagar. Bra att veta. Vad rekommenderar du till kaffe? Då passar vår chokladboll riktigt bra. Vaniljbullar är också goda till kaffe. Jag vill gärna prova en vaniljbulle. Absolut. Vill du ha något mer till fikat? En liten chokladboll också, tack. Självklart. Något bröd till frukost? Ja, gärna ett rågbröd. Varsågod. Allt klart. Det blir 58 kronor. Tack så mycket. Tack själv. Ha en fin dag. Anna, tycker du att barn läser tillräckligt nu för tiden? Jag vet inte, Erik. Många barn spelar hellre spel än läser. Jag håller med. Böcker är så viktiga för barns utveckling. Ja, jag vill gärna att våra barn älskar att läsa böcker. Det är så mysigt att sitta här bland våra bokhyllor. Verkligen. Jag läste mycket när jag var liten i Uppsala. Vilken var din favoritbok som barn?
Jag älskade Pippi Långstrump. Hon är så modig och rolig. Och Astrid Lindgren skrev många bra barnböcker. Precis. Tror du att våra barn gillar högläsning? Ja, speciellt på kvällarna innan de går och lägger sig. Det blir en underbar rutin för familjen. Jag tycker att vi ska läsa mer tillsammans i vardagsrummet. Bra idé! Vi kan välja varsin bok och läsa för varandra. Jag gillar den tanken. Det skapar fina minnen. Tror du att läsning hjälper barn att bli bättre i skolan? Absolut. De lär sig nya ord och använder fantasin mer. Och de tränar på att koncentrera sig längre stunder. När jag var barn läste mamma alltid för mig på helgerna. Jag minns att vi brukade skratta mycket åt sagorna. Det är viktigt att barn får uppleva böckernas värld. Vi kan besöka biblioteket i helgen, tycker du? Ja, Sundsvalls stadsbibliotek har många fina barnböcker. Kanske hittar vi något nytt och spännande att läsa. Låt oss ta med barnen och låta dem välja själva. Ja, de blir glada när de får välja egna böcker. Vi kan också ha en bokhörna här hemma med kuddar. Det gör det ännu mysigare att läsa tillsammans. Jag tror att böcker är nyckeln till barnens fantasi. Och till framtiden. Så, mer böcker i vår vardag. Definitivt. En bok om dagen gör livet gladare. Då börjar vi redan ikväll. Jag ser fram emot det. Hej Anna, jag såg att du har nya solpaneler på taket. Hej Erik. Ja, de installerades i måndags. Vad spännande. Är du nöjd hittills? Ja, jag är mycket nöjd. De fungerar bra hittills. Hur kom du på idén att skaffa solpaneler? Jag vill spara pengar och hjälpa miljön. Det låter klokt. Är det svårt att installera dem? Nej, företaget gjorde allt. Jag behövde bara bestämma platsen. Hur länge tog installationen? Det tog 2 dagar. De arbetade snabbt och försiktigt. Har du märkt någon skillnad på elräkningen än? Nej, det är för tidigt, men jag hoppas på lägre kostnader. Jag funderar själv på solpaneler till mitt hus. Det tycker jag du ska. Det känns bra att använda solenergi. Är det dyrt att köpa och installera sådana paneler? Det är en investering, men det finns bidrag från staten. Visste inte det. Hur mycket bidrag kan man få? Jag fick ungefär 20% av kostnaden tillbaka. Det låter bra. Var det mycket pappersarbete? Lite grann, men installatören hjälpte till med allt. Vilken typ av paneler valde du? De är monokristallina, de fungerar bäst här i Uppsala. Drar de mycket ström på vintern? Nej, det blir mindre el på vintern, men de fungerar ändå. Kan man lagra elen som panelerna producerar? Ja, jag har också köpt ett batteri för att spara energi. Tänk vad tekniken har gått framåt. Ja, det är fantastiskt. Solen är en bra energikälla. Blir taket mycket varmare med panelerna? Lite, men det isolerar också mot kylan på vintern. Har dina grannar sagt något om panelerna? Ja, många är nyfikna och har ställt frågor. Jag tror fler kommer att installera solpaneler här snart. Det hoppas jag också. Det är bra för hela området. Tack för att du berättade, Anna. Jag har lärt mig mycket. Tack själv, Erik. Säg till om du har fler frågor. Jag är så nervös inför min första flygresa. Det är helt normalt att vara lite nervös innan. Har du flugit ofta, Erik? Ja, jag har flugit många gånger, både till Göteborg och utomlands.
Känns det konstigt när planet lyfter? Det pirrar lite i magen, men det är spännande. Jag är rädd att något ska gå fel. Det är väldigt säkert att flyga, mycket säkrare än att åka bil. Jag försökte läsa om säkerhet, men blev bara mer orolig. Försök att slappna av och tänk på resmålet. Jag ska till Umeå för första gången. Umeå är vackert, roligt att flyga norrut. Tycker du om att vara på flygplatsen? Ja, det känns som ett äventyr börjar här. Jag hoppas att jag inte glömmer något viktigt. Vi har tid att dubbelkolla ditt handbagage. Tack, det känns tryggare när du är med. Jag minns min första flygresa. Jag var också nervös. Men det gick bra och sedan ville jag resa mer. Vad gjorde du när du kände dig rädd? Jag lyssnade på musik och tittade ut genom fönstret. Jag tog med min bok för att koppla av. Bra idé! Att läsa hjälper tiden att gå fortare. Vad händer om det blir turbulens? Det kan skaka lite, men det är helt normalt. Flygvärdarna hjälper alltid om något känns fel. Jag ska försöka lita på besättningen. De är mycket erfarna och vet vad de gör. Det är skönt att höra det från dig, Erik. Snart får du se molnen ovanifrån. Det är fantastiskt. Det låter faktiskt spännande. Du kommer att klara dig utmärkt, Sofia. Tack, nu känner jag mig mycket lugnare. Titta på det här fotot, Anna. Det är från min barndom. Vad fint. Vilka är de andra på bilden? De är mina barndomsvänner från Malmö. Åh, känner du dem fortfarande? Nej, tyvärr inte. Vi tappade kontakten för länge sedan. Vi brukade leka i parker som den här. Det låter härligt. Vilka lekar gillade ni? Vi spelade fotboll och cyklade runt hela dagen. Var du bästa vän med någon särskild? Ja, min bästa vän hette Erik. Vi gick i samma klass i lågstadiet. Vad hände med Erik? Hans familj flyttade till Stockholm när vi var 12. Det är tråkigt när vänner flyttar. Ja, vi försökte skriva brev i början. Men med tiden blev det mindre och mindre. Det är lätt att tappa kontakten när man blir äldre. Precis. Alla får nya vänner och olika liv. Har du försökt hitta dem på Facebook? Ja, men jag hittar bara några gamla bilder. Det vore roligt att träffa dem igen en dag. Verkligen. Ibland saknar jag de gamla tiderna. Vi hade så roligt tillsammans och skrattade mycket. Har du kvar fler foton från när du var liten? Ja, jag har ett album hemma med fler minnen. Kanske kan vi titta på det en dag. Det vore kul, då kan jag berätta fler historier. Du verkar ha haft en fin barndom. Ja, jag är tacksam för det. Det är viktigt att minnas gamla vänner ibland. Ja, det känns bra att prata om dem med dig här. Vi får njuta av solen och goda minnen i parken. Hej! Jag letar efter några begagnade bildelar. Hej, vad kul. Vilka delar behöver du? Min bil är en Volvo V40 från 2012. Okej, det är en vanlig modell. Vilken färg har bilen? Den är silvergrå. Jag behöver en ny backspegel. Har du krockat med bilen? Ja, det var en liten olycka i Malmö igår. Jag förstår. Behöver du bara spegeln eller mer? Jag behöver också en ny strålkastare. Vänster eller höger strålkastare? Vänster tror jag. Lampan har slutat fungera. Vi har många strålkastare på lagret. Jag kollar. Vänta här en stund så kommer jag snart tillbaka.
Tack så mycket, jag väntar gärna. Kan man få garanti på begagnade delar? Ja, du får en månads garanti hos oss. Bra, det känns tryggt. Vad kostar delarna ungefär? Backspegeln kostar 400 kronor, strålkastaren 600. Okej, det låter rimligt. Har ni även vindrutetorkare? Ja, vi har flera torkare. Behöver du ett par? Ja, gärna. De gamla fungerar inte så bra längre. Då lägger jag till dem på listan. Vill du ha hjälp att byta delarna här? Kan ni göra det nu? Jag har lite bråttom idag. Vi kan fixa det direkt, det tar bara en halvtimme. Perfekt. Hur betalar jag? Tar ni kort? Ja, vi tar både kort och Swish. Toppen. Jag tar fram mitt bankkort. Okej, jag skriver ut ett kvitto till dig. Tack. Ni har verkligen hjälpt mig idag. Det var så lite, kör försiktigt nu. Det ska jag. Ha en fin dag. Detsamma, lycka till med Volvon. Lisa, vad ska vi packa till Kanada? Jag tänker ta med 3 tröjor och 2 par jeans. Bra idé. Tar du också med en varm jacka? Ja, det är kallt där. Glöm inte din mössa, Erik. Jag har packat min mössa och vantar redan. Perfekt. Behöver vi också ta med paraply? Ja, det kan regna mycket i Vancouver. Ska vi ta vandringsskor eller vanliga skor? Bäst att ta båda. Jag vill gå i bergen. Jag också. Och glöm inte varma strumpor. Har du lagt ner din kamera? Du älskar att fota. Inte än. Den får plats bredvid böckerna. Ska jag packa din bok om Kanada också? Ja, tack. Den vill jag läsa på planet. Har vi pyjamas med oss? Jag har packat en pyjamas till oss båda. Behöver vi adapter till eluttagen där? Jag packar 2 adaptrar, så vi kan ladda allt. Hur många t-shirts har du tagit? 4 stycken. Det borde räcka, tycker du? Jag tar också 4. Lätt att byta varje dag. Ska vi ta med badkläder? Finns det pool? Ja, hotellet i Montreal har en inomhuspool. Bra, då tar jag min baddräkt. Har vi pass och biljetter i handbagaget? Ja, jag la dem i en liten necessär. Smart, glömde vi något viktigt? Tandborstar och tandkräm. Jag packade dem nyss. Vi har också shampoo. Vad roligt det ska bli att resa så långt. Ja, det blir vårt första äventyr i Kanada. Nu är nästan allt klart. Ska vi väga väskan? Ja, den får inte bli för tung. Oj, trafiken står helt stilla idag. Ja, Eva, det verkar vara många som åker till havet. Jag känner svetten rinna i nacken. Så varmt det är. Solen skiner rakt genom rutan. Vill du öppna fönstret? Nej, då kommer bara ännu mer varm luft in. Sant. Tur att vi packade vattenflaskor. Bra att du tänkte på det, Johan. Kan jag få en slurk? Självklart, här är flaskan. Tack. Kanske borde vi ha startat tidigare i morse. Ja, nästa gång åker vi innan alla andra. Hade jag vetat att det skulle vara så här mycket kö. Nu ser man knappt asfalten, bara bilar och husbilar. Ja, kolla registreringsskyltarna. Många från Göteborg. Tror du att de också ska till Varberg? Säkert. Varberg är ju populärt på sommaren. Vi borde spela lite musik medan vi väntar. Bra idé. Vad vill du lyssna på? Kan vi ta något svenskt? Typ Thomas Ledin? Perfekt sommarmusik. Jag sätter på radion. Känns bättre direkt. Man blir glad av musik. Titta, några barn vinkar från bilen bredvid. Vad söta de är. Jag vinkar tillbaka.
Alla försöker göra det bästa av situationen. Ja, men det är ändå lite mysigt, eller hur? Jo, det är det. Semesterkänsla, trots allt. Har du solkräm? Min kind känns redan bränd. Ja, här i handskfacket. Vill du låna lite? Gärna tack. Svenska sommaren är stark ibland. Längtar du efter att bada? Verkligen. Snart hoppar jag i havet. Om vi bara kommer fram innan kvällen, haha! Det gör vi nog. Och sen blir det glass i hamnen. Jordgubbsglass i solen, det ser jag fram emot. Hej, vilket vackert väder vi har idag, eller hur? Hej! Ja, det är verkligen soligt och fint. Jag heter Erik, vad heter du? Jag heter Anna. Trevligt att träffas, Erik. Trevligt att träffas, Anna. Bor du här i byn? Nej, jag är bara på besök hos min kusin i närheten. Vad roligt. Jag har bott här i snart 10 år. Oj, så länge. Trivs du här på landet? Ja, det är lugnt och nära naturen. Jag gillar det mycket. Det låter härligt. Finns det många saker att göra här? Absolut, vi har sjöar, skogar och fina promenadstigar. Jag gillar att promenera. Har du någon favoritplats? Ja, sjön Lilla Viken är väldigt vacker på morgonen. Jag har hört talas om den sjön. Är det långt härifrån? Inte alls, bara 10 minuter att gå från torget. Man kan också bada och fiska där på sommaren. Åh, det vill jag prova. Är det många som fiskar här? Ja, särskilt på helgerna. Många gillar att fiska abborre. Vad roligt! Finns det några kaféer i närheten? Ja, vi har ett mysigt café vid kyrkan. Jättetrevligt! Jag älskar fika. Har de goda kanelbullar där? Ja, deras kanelbullar är väldigt populära bland byborna. Då måste jag verkligen gå dit. Har du några andra tips? Du borde besöka hembygdsgården också, de har guidningar. Låter spännande. Vet du när de brukar ha guidningarna? Oftast på söndagar vid 12 om vädret är bra. Perfekt. Jag har ledigt på söndag så då kanske jag går dit. Kul! Vill du ha sällskap? Jag kan visa dig runt. Gärna. Det vore jättesnällt av dig. Tack. Ingen fara, det är alltid roligt att visa byn för nya. Jag ser verkligen fram emot att upptäcka mer. Det kommer bli trevligt. Välkommen till vår lilla by. Hej och välkommen till polisstationen. Hur kan jag hjälpa dig? Hej, jag vill anmäla ett inbrott i min lägenhet. Jag förstår. När hände inbrottet? Det hände igår kväll, runt klockan 10. Var var du då? Jag var hos en vän i Sundbyberg hela kvällen. Vad är ditt namn och adress? Jag heter Erik Nilsson. Jag bor på Sveavägen 102. Tack, Erik. Kan du beskriva vad som har blivit stulet? Ja, min bärbara dator och min TV är borta. Några smycken och kontanter saknas också. Fanns det tecken på att någon brutit sig in? Ja, ytterdörren var öppen och trasig när jag kom hem. Såg du något misstänkt i området? Nej, jag såg ingenting ovanligt när jag kom hem. Men min granne hörde ljud i trapphuset. Vet du vilken tid grannen hörde dessa ljud? Hon sa att det var runt 9:30 på kvällen. Okej, har du försäkring för dina saker? Ja, jag har en hemförsäkring hos Folksam. Bra. Vi behöver göra en polisanmälan nu. Kan du fylla i dina uppgifter på detta formulär? Ja, det går bra. Jag skriver mina namn och telefonnummer. Tack. Har du serienummer till din dator eller TV?
Jag har numret till min dator men inte till tvn. Det är bra, vi kan lägga in datorn i systemet. Om du hittar serienumret till tvn senare kan du återkomma. Ja, jag ska leta hemma efter det. Vi kommer att kontakta dig om vi hittar något. Du kan också följa ärendet på polisens hemsida. Tack så mycket för hjälpen. Varsågod, jag hoppas vi hittar dina saker snart. Jag hoppas det också. Trevlig dag. Trevlig dag, Erik, ta hand om dig. Hej Erik, idag ska vi laga lasagne tillsammans. Hej Anna, det låter gott. Jag har aldrig lagat lasagne. Ingen fara, vi gör det steg för steg. Först behöver vi lök. Okej, hur mycket lök ska vi använda? En stor gul lök räcker. Kan du hacka den? Ja, jag kan hacka löken nu. Super! Under tiden värmer jag olivolja i pannan. Ska jag lägga i löken när den är hackad? Ja, precis. Stek löken tills den blir mjuk. Ska vi ha vitlök också? Bra idé. Vi tar 2 vitlöksklyftor. Hacka dem smått. Nu har jag hackat vitlöken. Perfekt. Lägg vitlöken i pannan med löken. Nu tar vi köttfärs, cirka 400 gram. Ska jag lägga i köttfärsen nu? Ja, bryn köttfärsen tills den blir brun. Nu är köttet färdigstekt. Vad händer sen? Tillsätt krossade tomater och lite salt och peppar. Hur mycket tomater? En burk? Ja, en burk runt 400 gram. Ska jag röra om nu? Ja, låt såsen koka i 10 minuter. Vi gör bechamelsås också. Smält smör i en kastrull. Hur mycket smör ska jag ta? Ungefär 50 gram. Lägg i ett par matskedar mjöl. Jag vispar smöret med mjölet. Vad sen? Häll i mjölk, lite i taget och rör om så det inte blir klumpar. Såsen är klar. Ska vi börja varva allt nu? Ja, först lite köttsås, sen lasagneplattor. Därefter bechamelsås och riven ost. Upprepa allt. Nu är formen full. Ska vi grädda i ugnen? Ja, 200 grader i 30 minuter. Snart blir det gott. Tack Anna. Jag längtar tills vi kan smaka. Hej, välkommen till tobaksaffären. Vad kan jag hjälpa dig med? Hej. Jag skulle vilja köpa ett paket cigaretter, tack. Självklart. Vilket märke vill du ha? Jag tar ett paket Marlboro, tack. Okej, ett paket Marlboro. Något mer? Ja, jag vill också köpa 2 tidskrifter. Vilka tidskrifter vill du ha? Jag tänkte ta en om sport och en om resor. Vi har fotboll idag och resor i Sverige. Passar det? Ja, de är bra. Jag tar båda 2. Perfekt. Vill du ha en påse till dina varor? Ja, gärna en påse. Det vore bra. Så, cigaretter, 2 tidskrifter och en påse. Behöver du tändstickor också? Ja, ett paket tändstickor vore bra. Jag lägger till dem. Något mer idag? Nej, det är allt. Hur mycket kostar det? Det blir 160 kronor totalt, tack. Här är mitt kort. Tack så mycket. Vänta lite, jag slår in köpet. Vill du ha kvittot? Nej tack, det är inte nödvändigt. Okej, hur är vädret ute idag? Det är ganska kallt, men solen skiner. Skönt med lite sol ändå. Ja, verkligen. Det gör dagen bättre. Brukar du läsa mycket om sport? Ja, jag följer ofta fotboll och ishockey. Vilket lag hejar du på? AIK från Stockholm såklart. Jag håller på Djurgården själv. Då får vi hoppas på spännande matcher i år.
Ja, det hoppas vi. Ha en bra dag. Tack detsamma. Hej då. Hej, jag behöver hjälp med min mobiltelefon. Hej, vad har hänt med din telefon? Min skärm är trasig. Den har en stor spricka. Oj, det var tråkigt. Hur hände det? Jag tappade den på golvet hemma i köket. Förstår. Vilken modell är din telefon? Det är en Samsung Galaxy A52. Okej, vi har reservdelar till den modellen. Hur lång tid tar det att byta skärmen? Det brukar ta ungefär en timme. Kan jag vänta här medan ni lagar den? Ja, du kan sitta ner i väntrummet. Hur mycket kostar det att byta skärmen? Det kostar 1200 kronor inklusive arbete. Okej, det låter bra. Kan ni börja nu? Ja, jag kan börja direkt. Har du telefonen med dig? Ja, här är min telefon. Tack. Behöver du din simkort tillbaka nu? Ja, kan du ta ut det åt mig? Är du snäll? Självklart, jag fixar det åt dig. Tack så mycket. Är det många som byter skärm här? Ja, det händer ganska ofta, särskilt på vintern. Ja, det är lätt att tappa när det är halt ute. Precis. Många kommer från hela Stockholm hit. Det är bra att veta. Gör ni andra reparationer också? Ja, vi byter batterier och fixar laddningsportar också. Bra att veta. Hur länge har ni haft butiken här? Vi har funnits här i 10 år nu. Oj, så länge. Då är ni duktiga på det ni gör. Tack. Vi försöker alltid göra kunderna nöjda. Jag känner mig trygg här. Tack för hjälpen. Det gläder mig. Skärmen blir som ny om en timme. Perfekt. Jag ser fram emot att få den tillbaka. Vilket fint väder idag. Hur var din semester, Erik? Hej, Anna! Min semester var riktigt bra, tack. Vad roligt! Vart reste du någonstans? Jag åkte till Göteborg med min syster. Göteborg är vackert. Hur länge stannade ni där? Vi stannade i 5 dagar. Vi hade sol varje dag. Perfekt! Vad gjorde ni egentligen? Vi gick mycket i centrum och besökte Liseberg. Liseberg! Jag älskar karuseller. Var du modig? Ja, jag vågade åka på den stora berg- och dalbanan. Oj, vad häftigt! Var din syster också med på den? Nej, hon tycker att det är lite för läskigt. Förstår henne. Åt ni något gott då? Ja, vi åt räksmörgås och glass i hamnen. En klassiker. Såg ni havet också? Ja, vi tog en båttur runt skärgården. Jag älskar havet. Var det kallt? Lite kallt, men det var ändå mysigt ute på vattnet. Har du några bilder från resan? Ja, många. Vill du se några sen? Gärna. Har du varit i Göteborg förut? Nej, det var faktiskt min första gång där. Kul! Skulle du vilja resa dit igen? Absolut! Jag vill se ännu mer nästa gång. Jag var där för 2 år sedan på sommaren. Då regnade det nästan varje dag. Oj, vilken otur. Vi hade tur med vädret nu.
Ja, det verkar så. Solen gör allt bättre. Exakt. Det var lättare att gå runt i staden. Brukar du resa mycket på sommaren? Inte varje år, men jag försöker resa någonstans. Bra idé! Kanske kan vi resa tillsammans i framtiden. Det vore jättekul. Vi kan planera något ihop. Ja, nu känner jag verkligen för semester också. Vad fint att träffas här idag. Ja, det är så mysigt här på kaféet. Berätta lite om din familj. Har du syskon? Ja, jag har en lillebror som heter Erik. Vad roligt. Hur gammal är Erik? Han är 15 år, så han går på gymnasiet. Bor ni i samma stad? Nej, jag bor ju här i Uppsala. Familjen bor i Västerås. Reser du ofta hem? Ja, ibland på helger. Jag saknar dem. Hur många är ni i familjen? Vi är 4. Mamma, pappa, min bror och jag. Vad heter dina föräldrar? Min mamma heter Karin. Och min pappa heter Anders. Vad jobbar de med? Mamma är lärare och pappa är ingenjör. De tycker om att promenera i skogen. Låter härligt. Har ni något husdjur? Ja, vi har en katt som heter Maja. Vad söt. Vad gillar Maja att göra? Hon tycker om att sova och jaga småfåglar. Är Erik också förtjust i djur? Ja, han älskar djur. Särskilt hundar. Har du några fler släktingar i närheten? Min mormor bor nära oss i Västerås. Besöker du henne ofta? Ja, vi fikar ibland på lördagar. Vad brukar ni prata om då? Vi pratar om gamla tider och familjen. Vad fint! Saknar du din familj mycket? Ja, ibland känns Uppsala lite ensamt. Men jag gillar ändå att bo här och studera. Studerar du på universitetet här? Ja, jag läser svenska och historia. Spännande. Tack för att du berättade om din familj. Hej och välkommen! Vad kan jag hjälpa dig med idag? Hej, jag har mått dåligt i några dagar. Vad är det som känns fel? Jag har ont i halsen och är trött nästan hela tiden. Hur länge har du haft ont i halsen? Det började för 3 dagar sedan. Har du feber också? Ja, jag hade feber igår kväll. Hur hög var febern? Minns du det? Jag tror att det var cirka 38 grader. Har du hosta eller snuva också? Ja, jag hostar ibland men inte så mycket. Min näsa är lite täppt. Har du ont i huvudet? Lite, speciellt på kvällen. Hur mår du annars? Har du någon aptit
Nej, jag är inte så hungrig just nu. Har du känt dig yr eller svag? Ja, särskilt när jag går upp snabbt. Har liknande problem hänt tidigare? Nej, det är första gången. Har någon i din familj varit sjuk nyligen? Ja, min dotter var förkyld förra veckan. Ja, jag förstår. Röker du eller dricker alkohol? Nej, jag röker inte och dricker sällan alkohol. Bra. Är du allergisk mot något? Nej, jag har inga allergier. Jag vill titta i din hals. Kan du säga ah? Ja, Din hals är röd, men det ser inte allvarligt ut. Jag tror du har en vanlig förkylning. okej. Behöver jag några mediciner? Du kan ta Alvedon mot febern. Vila mycket och drick vatten. Tack så mycket för hjälpen, doktor. Varsågod, krya på dig. Hej, är det okej om jag sätter mig här? Ja, absolut. Jag heter Emma. Vad heter du? Jag heter Erik. Trevligt att träffas, Emma. Trevligt att träffas, Erik. Pluggar du här på universitetet? Ja, jag studerar ekonomi. Och du? Jag pluggar biologi. Gillar du ditt ämne? Ja, det är intressant. Vad gör du på fritiden? Jag gillar att läsa böcker och lyssna på musik. Ibland går jag också på promenader i parken. Vad bra. Jag tycker också om att promenera. Men mest gillar jag att spela fotboll. Åh, coolt! Spelar du i ett lag här i Uppsala? Ja, jag spelar med några vänner från klassen. Det låter kul. Har ni träning ofta? Vi tränar 2 gånger i veckan. Kommer du att titta någon gång? Gärna. Jag har aldrig sett en match här förut. Då får du komma och heja på oss nästa gång. Tack. Vad gör du mer när du är ledig? Ja, jag gillar att titta på filmer och laga mat. Lagar du svensk mat eller något annat? Oftast svensk mat. Men ibland testar jag nya rätter. Vad är din favoriträtt? Jag gillar köttbullar med potatismås. Det är klassiskt. Jag älskar pannkakor med sylt. Har du varit på biblioteket här? Ja, det är väldigt fint och tyst där. Jag går ofta dit för att plugga och koppla av. Bra idé. Kanske kan vi plugga tillsammans någon gång? Ja, men det vore roligt. Vi kan läsa eller prata svenska. Absolut. Det hjälper ju också med språket. Har du några tips på bra svenska böcker? Prova att läsa Astrid Lindgrens böcker. De är lätta att förstå. Tack för tipset, Erik. Vi ses på fotbollen då. Ja, vi ses. Ha en fin dag, Emma. Hej. Jag skulle vilja boka en tid hos tandläkaren. Hej!
Självklart. Kan jag få ditt namn, tack? Ja, mitt namn är Erik Andersson. Tack, Erik. Har du varit här tidigare? Nej, det är första gången jag kommer hit. Okej, välkommen. Vad gäller det? Har du ont? Jag har ont i en tand och vill kolla upp det. Jag förstår. Behöver du en akuttid? Det gör ont, men jag klarar mig några dagar. Vi har en ledig tid på torsdag klockan 10. Passar det? Torsdag fungerar bra för mig. Bra. Har du någon allergi eller medicinering? Nej, jag tar inga mediciner och har inga allergier. Perfekt. Då bokar jag in dig på torsdag klockan 10. Hur lång tid tar besöket ungefär? Det brukar ta cirka 30 minuter. Behöver jag ta med något till besöket? Ta gärna med legitimation och ditt försäkringskort. Okej, det ska jag göra. Vad kostar det? Ett undersökningsbesök kostar 900 kronor. Accepterar ni kortbetalning? Ja, vi tar både kort och Swish. Bra. Då betalar jag med kort på plats. Perfekt. Behöver du vägbeskrivning till kliniken? Jag har varit i området förut så jag hittar nog. Om du får förhinder, vänligen ring oss. Självklart. Det ska jag göra vid behov. Har du några fler frågor om ditt besök? Nej, det är allt. Tack för hjälpen. Tack själv, Erik. Vi ses på torsdag klockan 10. Tack så mycket. Ha en fin dag. Du med. Hej då. Hej då. Hej, Anna. Det var så länge sedan vi sågs. Hej, Erik. Ja, verkligen. Hur mår du? Jag mår bra, tack. Och du? Jag mår också bra. Det är fint att träffas igen. Ja, verkligen. Jag har saknat våra samtal. Jag också. Det är mysigt här på uteserveringen. Solen skiner. Perfekt för en fika utomhus. Precis. Vill ha kaffe eller något annat? Jag tar gärna en kopp kaffe. Du då? Jag tar en cappuccino, tror jag. Hur har du haft det i Stockholm? Det har varit bra. Jobbet tar ju mycket tid bara. Men jag gillar verkligen staden. Ja, Stockholm är vacker. Ja, speciellt på våren. Verkligen. Har du rest någonstans nyligen? Jag var i Göteborg förra månaden. Besökte min syster och gick på konsert. Vad roligt. Vilken konsert var det? Det var Håkan Hellström på Ullevi. Åh, jag älskar hans musik. Var det bra? Ja, det var underbart. Och mycket folk. Jag vill också gå på hans konsert någon gång. Vi kan gå tillsammans nästa gång kanske. Det vore jättekul. Säg till när det blir. Självklart. Har du några nya intressen? Jag har börjat måla på fritiden. Vad
Spännande. Målar du tavlor eller annat? Lite olika saker. Mest natur och utsikter. Du måste visa mig din konst någon gång. Gärna. Jag kan ta med några bilder nästa gång. Perfekt. Det är så trevligt att prata med dig igen. Detsamma, Erik. Vi borde ses oftare. Hej! Ursäkta, kan du hjälpa mig lite? Självklart. Vad kan jag hjälpa dig med? Mitt flyg till Stockholm verkar vara försenat. Jag förstår. Vilket flygnummer har du? Det är SK 142. Okej, låt mig kolla det åt dig. Jo, flyget är försenat 30 minuter. Okej, tack. Vet du varför? Det är dåligt väder i Stockholm idag. Jag förstår. Kan jag sitta någonstans och vänta? Ja, det finns en lounge längre bort till vänster. Behöver jag ett speciellt kort för att gå in där? Nej, den är öppen för alla passagerare idag. Perfekt, tack. Finns det wifi i loungen? Ja, du kan använda vårt gratis wifi. Lösenordet står på borderna där inne. Tack så mycket. Vet du om det finns mat där? Ja, det finns smörgåsar, kaffe och te. Härligt! Jag har inte ätit frukost än. Då passar det bra. Du kan ta vad du vill. Tack, det låter toppen. Vet du när vi får mer information om flyget? Vi ger ny information om cirka 20 minuter. Du kan höra på meddelandena eller ställa frågan till mig igen. Ska jag vänta här eller gå till gaten? Du kan vänta här tills vi ropar ut ny info. Tack. Kan du hjälpa mig att ladda min mobil? Ja, det finns laddstationer bredvid loungen. Vad bra. Jag letar efter dem. De är precis till höger om ingången. Tack för din hjälp och ditt tålamod. Inga problem. Det är mitt jobb att hjälpa till. Ha en fin dag. Vi ses kanske senare. Tack detsamma. Lycka till med resan till Stockholm. Hej! Är det här man hyr trampbåtar? Ja, precis. Välkommen. Vill du hyra en trampbåt? Ja, gärna. Det ser så roligt ut på sjön idag. Visst är det fint väder. Hur länge vill du hyra? Hur länge får man hyra en trampbåt? Du kan hyra från en halvtimme till hela dagen. Jag tror 1 timme räcker för mig. 1 timme kostar 80 kronor. Okej, det låter bra. Kan jag betala med kort? Ja, vi tar både kort och Swish. Perfekt! Kan jag få flytväst också? Absolut. Det ingår alltid en flytväst. Hur använder jag trampbåten? Jag har aldrig provat. Det är lätt. Du trampar med fötterna, som på en cykel. Styr med ratten.
Vill du att jag visar innan du åker? Ja, gärna. Jag vill inte köra vilse. Det är ingen fara. Sjön är liten. Du ser stranden hela tiden. Vad heter den här sjön förresten? Det här är Mälaren, nära Västerås. Och jag kommer från Uppsala. Där gillar vi Fyrisån. Fint där. Men Mälaren är större och många badar här. Kan man bada vid bryggan? Bryggan är ju perfekt för ett dopp. Finns det många fiskar i sjön? Ja, gädda och abborre är vanligast. Jag är lite rädd för gäddor. Ingen fara, de är snälla under vattnet. Kan barn följa med i trampbåten? Ja, men barnen måste alltid ha flytväst. Bra. Jag kommer kanske tillbaka med mina syskonbarn. Det låter trevligt. Vem vet, kanske vinner du ett pris. Pris? Har ni tävlingar också? Ja, varje helg har vi trampbåtsrace. Vad roligt. Då ses vi säkert igen. Tack för hjälpen. Tack själv. Ha en fin tur på sjön. Anna, kan du ge mig löken, tack? Självklart, Erik. Här är löken. Tack. Ska jag hacka den här på skärbrädan? Ja, det blir bra. Jag börjar skala potatisen. Hur många potatisar tycker du att vi behöver? Kanske 8 stycken? Det borde räcka till oss alla. Lukas älskar potatis också. Ja, speciellt när vi gör potatismos. Vill du ha vitlök i moset idag? Gärna. Vitlök smakar ju alltid gott. Vet du om vi har grädde kvar? Jag tror den står längst upp i kylen. Jag kollar... Ja, här är en öppnad. Perfekt. Ska vi använda morötter också? Ja, jag tvättar några morötter nu. Behöver vi mer än 3, tror du? 3 är lagom. Vi har mycket annat också. Jag började gråta av löken. Ja. Det händer mig jämt. Lök är stark. Vad ska vi ha till efterrätt? Jag tänkte på äppelpaj. Vi har många äpplen. Ja, och vaniljsås till. Självklart. Ska jag göra pajdegen nu? Ja, gör det. Jag kan vispa såsen sen. Så bra att vi lagar mat tillsammans. Jag tycker det är mysigt i köket med dig. Det tycker jag med, Anna. Du är alltid så kreativ med maten. Och du hackar lök snabbare än någon jag känner. Ska vi lyssna på lite musik medan vi lagar mat? Bra idé. Sätt på något från Göteborgsbanden. Låter bra. Jag tar fram högtalaren. Då blir middagen ännu trevligare. Hej Erik. Det är skönt att träffa dig här. Hej Anna. Hur går det med den nya lägenheten då? Ärligt talat är jag inte så nöjd just nu.
Varför då? Du såg så glad ut när du flyttade in. Ja, först tyckte jag den var stor och ljus. Men nu känns den mest tom och kall. Oj, vad tråkigt. Är det grannarna? Nej, grannarna är faktiskt väldigt trevliga. Men det är väldigt lyhört här. Jag förstår. Det är jobbigt med ljud. Ja, jag hör allt från trapphuset och gatan. Sover du dåligt på natten? Ja, det är svårt att somna. Ibland. Och köket är mycket mindre än mitt gamla. Men ditt vardagsrum är fint inrätt. Tack! Jag försöker göra det mysigt. Men jag saknar min gamla balkong i Uppsala. Du älskar att sitta där med kaffe. Precis. Här finns bara små fönster mot gården. Önskar du att du inte hade flyttat hit? Lite faktiskt. Jag trivdes bättre innan. Och hyran här är också högre än förut. Det låter besvärligt, Anna. Har du pratat med hyresvärden om problemen? Ja, men de säger att det är normalt i huset. Jag känner mig ibland ensam här. Vill du att jag kommer och hälsa på oftare? Gärna. Det vore supertrevligt. Du får ta med dig fika nästa gång. Självklart. Vi kan fika och prata mer då. Tack, Erik. Det känns genast lite bättre. Det är därför man har vänner, Anna. Du är en bra vän. Jag är glad att du är här. Minns du när vi brukade leka här i parken, Anna? Erik, det känns som igår vi jagade varandra. Jag kommer ihåg när vi byggde sandborgar. Och när vi samlade kastanjer på hösten. Parken ser nästan likadan ut nu. Ja, förutom att rutschkanan är nyare. Minns du den gamla blåa gungan? Ja! Jag föll av den en gång och fick ett plåster. Farmor brukade ge oss saft när vi var klara. Och hennes kanelbullar. De var alltid nybakade. Vi brukade sitta på den här bänken och fika. Jag gillade att mata ankorna i dammen också. Fast man får egentligen inte ge dem bröd. Sant, för det är inte bra för deras mage. Vet du, många svenskar älskar att promenera i parker. Ja, det är en stor del av vår kultur. Speciellt på sommaren. Minns du när vi hade picknick här med föräldrarna? Pappa tog alltid med sig gitarren och spelade visor. Och vi sjöng med. Jag glömmer aldrig sommartider. Jag tror den låten är allas favorit på sommaren. Vi lekte alltid kurragömma bakom de stora träden. Du var bäst på att gömma dig. Jag hittade dig aldrig. Det fanns så många bra ställen att gömma sig på då. Nu är buskarna lite mindre, men minnena är kvar. Kommer du ihåg när vi cyklade hit från mormor?
Det tog så lång tid, men vi skrattade hela vägen. Vi brukade tävla om vem som kom fram först. Fast jag lät dig vinna ibland, bara så du vet. Det var snällt. Jag trodde alltid jag var snabbast. Det var en härlig barndom vi hade, eller hur? Verkligen, Erik. Jag är glad att vi har så fina minnen här. Jag med, Anna. Det gör den här platsen speciell för mig. Hej, Erik. Vill du bygga en trädkoja med mig idag? Hej, Lina. Ja, det låter riktigt roligt. Var ska vi bygga? Jag tänkte på det stora trädet här i trädgården. Det är perfekt. Trädet ser starkt ut och har många grenar. Vad behöver vi för att börja bygga, tror du? Vi måste ha några brädor, spik och en hammare. Kanske lite rep också, för säkerhetens skull. Bra idé. Tror du att vi har tillräckligt med material? Jag tror vi har några gamla träplankor i garaget. Kan vi gå och titta efter dem efteråt? Absolut. Det är varmt idag, så vi kan jobba utomhus. Har du byggt en koja förut? Nej, men jag hjälpte min vän Jonas när vi var små. Det var i Göteborg och vår koja höll ett helt år. Wow! Jag hoppas vår koja håller lika länge. Det viktigaste är att välja starka grenar att bygga på. Ska vi använda en stege för att nå högre upp? Ja, men vi måste vara försiktiga. Säkerheten först. Visste du att trädkojor är populära i Sverige? Ja, många barn drömmer om en egen koja i skogen. Och vuxna också, tydligen. Ja, sant. Det är mysigt. Man känner sig som ett barn igen. Blir det plats för 2 personer där uppe, tror du? Om vi bygger den tillräckligt stor. Absolut. Vi kan ta med fika dit sen. Kanelbullar och saft. Mycket svenskare blir det nog inte. Man kan läsa böcker där eller bara titta på fåglarna. Det finns många blåmesar här. De är så fina. Vi kan hänga upp en liten fågelholk i trädet också. Bra idé! Då får vi många små fågelvänner. Ska vi börja planera ritningen nu? Ja, ta fram papper och penna. Så ritar vi tillsammans. Jag ser verkligen fram emot att bygga med dig, Erik. Jag också, Lina. Det här blir ett riktigt äventyr. Ursäkta, kan du hjälpa mig med bussen? Självklart. Vilken buss väntar du på? Jag vill åka till Gamla stan. Är det rätt håll här? Ja, bussen till Gamla stan går härifrån, på denna sida. Tack. Hur ofta går bussen på vardagar? Bussen går ungefär var 10:e minut på dagen. Måste jag köpa biljett innan eller på bussen? Du kan köpa biljett med ditt betalkort på bussen. Kan jag också använda en app för att betala? Ja, SL-appen är populär här i Stockholm.
Hur lång tid tar det till Gamla stan? Ungefär 15 minuter beroende på trafiken. Stannar bussen ofta? Ja, det är flera hållplatser på vägen. Måste jag trycka på en knapp för att gå av? Ja, tryck på stoppknappen innan din hållplats. Hur vet jag när jag är framme vid Gamla stan? Det finns en digital skylt och en röst om hållplatser. Vad kostar en enkel biljett? En enkelresa kostar 39 kronor just nu. Kan jag betala med kontanter? Nej, tyvärr. Kontanter accepteras inte på bussen. Finns det gratis wifi på bussen? Vissa bussar har wifi, men inte alla. Vad händer om jag går på fel buss? Fråga bara chauffören. De hjälper gärna till. Vilket är det bästa sättet att se staden? Buss och tunnelbana är ju smidiga i Stockholm. Tack för alla tips. Det känns lättare nu. Nej, ingen fara. Vill du veta mer om staden? Ja, gärna. Är Gamla stan gammalt på riktigt? Ja, det är Stockholms äldsta del. Från 1200-talet. Wow, det låter spännande. Ser man slottet också? Slottet ligger mitt i Gamla stan. Du kan inte missa det. Perfekt. Nu ser jag bussen komma. Tack för hjälpen. Varsågod. Ha en trevlig resa och ett fint besök. Hej Anna! Hur mår du då? Hej Erik. Jag mår ganska bra, tack. Det var länge sedan vi sågs. Vad har du gjort? Inte mycket. Jag har slutat åka konståkning. Oj, varför då? Du älskar ju att åka skridskor. Jag vet. Men jag skadade mitt knä förra vintern. Efter olyckan kunde jag inte träna som förr. Åh nej, det låter tråkigt. Gör det fortfarande ont? Ja, ibland känns det. När jag går länge. Jag kan tänka mig att det är jobbigt för dig. Verkligen. Jag saknar att vara på isen varje vecka. Hur länge har du åkt konståkning? Jag började när jag var 6 år i Uppsala. Det var min mamma som tog mig till ishallen. Konståkning är ju populärt i Sverige, eller hur? Ja, särskilt på vintern. Många prövar på isbanor. Har du någon favoritåkare? Ja, jag beundrar verkligen Josefin Taljegård. Hon är en av de bästa i Sverige nu. Jag har hört talas om henne. Hon är väldigt duktig. Precis. Jag brukade även träna piruetter ofta. Var piruetter svåra att lära sig? Ja, i början ramlar man ofta. Det kräver mycket balans. Jag har aldrig provat. Jag tror jag skulle ramla direkt. Det är faktiskt ganska vanligt i början. Kanske jag borde försöka någon gång. Det tycker jag. Man blir glad av att åka skridskor. Men nu måste jag vila mitt knä och ta det lugnt. Bra idé. Hälsan är viktigast, eller hur?
Ja, absolut. Jag läser mer och fikar istället. Det låter mysigt. Ska vi ta en kanelbulle till kaffet? Gärna. Inget slår fika på ett svenskt café. Hej Erik! Vill du ha lite av salladen jag gjorde? Tack, Anna. Den ser god ut. Men är den bara vegetarisk? Ja, jag äter inte kött längre. Oj! Varför har du slutat äta kött? Jag vill ta hand om djuren och miljön. Det är snällt av dig. Var det svårt att sluta? I början var det lite svårt faktiskt. Men nu har jag hittat många goda recept. Jag förstår. Jag älskar köttbullar för mycket. Det finns vegetariska köttbullar nu. Har du smakat? Nej, inte än. Smakar de som vanliga köttbullar? Lite annorlunda. Men de är goda på sitt sätt. Jag tror det är svårt att byta helt för mig. Man kan börja med en köttfri dag i veckan. Jag har hört talas om köttfri måndag. Precis. Många svenskar gör så nu. Min mamma lagar alltid kött på söndagar. Det är vanligt i Sverige. Jag minns söndagsstek. Vad brukar du laga istället för kött? Jag gör ofta grytor med linser eller bönor. Falafel är också en favorit här hemma. Jag har ätit falafel i Malmö. Det var gott. Ja, Malmö har många bra vegetariska restauranger. Är det dyrt att äta vegetariskt? Nej, linser och grönsaker är ganska billiga. Jag kanske kan prova fler vegetariska rätter. Vill du ha mitt recept på vegetarisk lasagne? Ja, gärna. Det låter spännande. Jag skickar det till dig på mobilen efter maten. Tack. Kanske blir jag vegetarian en dag. Ingen stress. Det viktigaste är att prova nytt. Sant. Ska vi smaka på salladen nu? Varsågod Erik. Hoppas du gillar den. Hej, jag vill gärna besöka museet idag. Hej och välkommen! Vill du köpa en biljett? Ja, tack. Hur mycket kostar det att komma in? En vuxenbiljett kostar 120 kronor. Okej. Finns det studentrabatt? Ja, studenter betalar bara 80 kronor. Jag är inte student, så det blir 120 kronor. Precis. Vill du betala med kort eller kontant? Jag betalar gärna med kort. Varsågod, sätt in kortet här i terminalen. Tack. Är museet stort? Ja, det har 3 våningar med olika utställningar. Vad kan jag se idag? Vi har en ny utställning om vikingar. Spännande. Finns det guidningar? Ja, det finns guidningar varje timme. När börjar nästa guidning? Nästa guidning startar om 10 minuter. Perfekt. Var samlas man för guidningen?
Du samlas vid den stora röda statyn till vänster. Ska jag visa biljetten för guiden? Ja, visa bara biljetten när du går med gruppen. Hur länge varar guidningen? Guidningen tar ungefär 45 minuter. Vad finns det mer att göra här? Vi har ett café och en liten museibutik. Vad säljs i museibutiken? Du hittar böcker, vykort och lokalt hantverk där. Låter roligt. Kan man fota i museet? Ja, men utan blixt. Det skyddar konstverken. Bra att veta. Tack för hjälpen. Det var så lite. Trevlig vistelse på museet. Tack. Jag ser verkligen fram emot det. Hej Erik. Har jag berättat om min resa till Indien? Nej, Sofia. Hur var det? Jag älskade Indien när jag var där. För mig var det ganska svårt faktiskt. Jag blev sjuk redan andra dagen. Åh nej, det låter jobbigt. Vad hände? Jag åt något konstigt på en marknad i Dili. Sen hade jag feber och mådde dåligt i flera dagar. Stackars dig. Jag åt mest på restaurang. Det gick bra. Jag försökte, men ibland hittade jag ingen europeisk mat. Ja, visst. Kryddig mat kan vara svår för magen ibland. Ja, och det var så varmt hela tiden. Jag svettades mycket. Solen där kan vara riktigt stark. Och trafiken. Jag blev rädd av ljudet och bilarna överallt. Ja, det är verkligen ett kaos, men jag tyckte det var spännande. Jag kunde inte slappna av med så många människor och tutor. Förstår dig. Jag lärde mig att ta det lugnt med tiden. Men jag såg Taj Mahal. Det var faktiskt vackert. Ja, Taj Mahal är otroligt. Visste du att det är gjort av marmor? Nej, det visste jag inte. Var du också där? Ja, för 2 år sedan. Ja, det var min favoritdel av resan. Folk var vänliga, men ibland kände jag mig lite ensam. De frågade ofta om jag ville ta ett foto. Ja, det hände mig också. Många gillar att prata med turister. Jag fick också många frågor om Sverige. Visst är det roligt när folk är nyfikna? Ja, men ibland vill jag bara dricka mitt te i fred. Jag förstår. Men jag minns de färgglada marknaderna. Ja, färgerna var fina. Särskilt saris överallt. Och doften av kryddor. Jag köpte mycket te. Jag saknar faktiskt chai-teet lite. Det var gott. Det kan vi ordna. Det finns indisk te här i staden. Bra idé, Erik. Låt oss prova det någon dag. Absolut. Nästa gång blir din upplevelse kanske bättre. Anna, jag ska bli pappa snart. Jag är ganska nervös. Åh,
Grattis Erik! Det är en stor sak. Hur känns det? Jag är glad, men också lite orolig. Mycket nytt händer. Ja, det förstår jag. Första tiden kan vara lite kaotisk. Har du några tips? Jag vill vara en bra pappa. Absolut. Försök att vara närvarande så mycket du kan. Ja, det är svårt med jobbet ibland. Hur gör man? Planera tiden tillsammans hemma. Även små stunder räknas. Bra idé. Ska man hjälpa till mycket med barnet? Ja, det är viktigt att dela på allt. Blöjor, matning, allt. Jag är lite rädd för att byta blöjor faktiskt. Det blir lättare med tiden. Ingen är ju expert i början. Hur klarade du sömnlösa nätter? Ta hjälp av varandra. Och passa på att vila när du kan. Jag har hört om föräldraledighet i Sverige. Hur fungerar det? Vi får 480 dagar föräldraledighet att dela på. Jättebra! Det låter fantastiskt. Då kan jag vara hemma mer. Ja, många pappor i Sverige tar ledigt längre nu. Vad gör man om man känner sig osäker ibland? Prata med din partner eller vänner. Ni hittar ju vägen ihop. Jag har ingen erfarenhet alls av bebisar. Jag kände likadant. Man lär sig massor snabbt. Finns det några böcker eller kurser du kan rekommendera? Ja, BVC ordnar ju träffar för blivande föräldrar. Jättebra. Ja, jag kanske borde gå på en sådan kurs. Det är också kul att träffa andra som väntar barn. Har du något speciellt minne från när ditt barn var litet? Första gången han låg. Det glömmer man aldrig. Det låter så fint. Jag ser fram emot sådana stunder. Du har mycket att se fram emot, Erik. Var inte för hård mot dig själv. Alla gör misstag ibland. Tack, Anna. Jag känner mig lite lugnare nu. Varsågod. Jag vet att du kommer bli en jättebra pappa. Jag hoppas det. Tack för kaffet och pratstunden. Alltid. Vi kan prata mer när du vill. Lycka till! Hej! Välkommen till Australienresan. Jag heter Erik. Hej, Erik. Jag heter Anna. Jag är så spänd. Härligt, Anna. Vi har ett spännande schema. Första dagen besöker vi Sydney Opera House. Åh, det ser fantastiskt ut på bilder. Ja, det är Australiens mest kända byggnad. Tar vi bussen dit eller promenerar vi? Vi åker buss. Det är bekvämt och snabbt. Efter operahuset går vi till Bondi Beach. Jag har hört att Bondi Beach är populär bland surfare. Exakt. Många surfar där. Vill du prova surfa? Kanske lite rädd. Men det låter kul. Ingen fara. Vi har bra instruktörer. Andra dagen flyger vi till Cairns. Var ligger Cairns?
Cairns ligger i norr, nära Stora barriärrevet. Ska vi snorkla i barriärrevet? Ja, fiskarna och korallerna där är magiska. Jag älskar havet. Behöver jag egen utrustning? Nej, vi hyr all utrustning till dig. På 3:e dagen besöker vi Daintree regnskog. Vad kan man se i regnskogen? Du kan se kassuarer, en stor fågel, och många träd. Finns det ormar? Jag är lite orolig. Ja, men guiden ser till att vi är säkra. Du får lära dig om aboriginsk kultur också. Det låter intressant. Jag vill veta mer. Vi träffar lokalbefolkning och ser konstverk. Australien verkar så mångsidigt. Verkligen. Det blir ett oförglömligt äventyr. Jag längtar tills vi börjar resan. Det gör jag också, Anna. Vi ses vid bussen imorgon. Hej! Behöver du hjälp med diskan? Hej! Ja, gärna. Det är många tallrikar här. Jag heter Anna förresten. Trevligt! Jag heter Erik. Hur länge är du här? Vi kom igår. Stannar till fredag. Och du? Vi kom i måndags. Vi gillar att campa länge. Jag också. Det är så lugnt på kvällarna här. Man hör bara fåglarna och vinden. Varifrån kommer du? Jag kommer från Göteborg. Och du då? Jag bor i Uppsala. Det är första gången på den här campingen. Jag har varit här 2 gånger förut. Fint ställe. Vilken sorts husvagn har du? Vi har en liten husbil. Det är lätt att resa med den. Vi tältar. Det är ganska mysigt fast det är lite kallt nu. I natt blir det nog 10 grader tror jag. Oj, jag hoppas min sovsäck är varm nog. Brukar du campa ofta? Bara på sommaren. Jag tycker om naturen. Sverige har många fina campingplatser. Har du varit i Dalarna? Där är det väldigt vackert. Ja, en gång. Vi gick på vandring i fjällen där. Kul! Känner du till midsommartraditionen? Ja, vi dansar alltid kring midsommarstången. Jag tycker om sill och färsk potatis på midsommar. Jag gillar jordgubbar bäst. Det är något speciellt med svenska sommarkvällar. Ja, ljuset är så vackert. Särskilt här ute. Har du tips på utflykter i närheten? Det finns ett naturreservat bara 5 kilometer härifrån. Åh, kanske vi går dit imorgon. Tack för tipset. Varsågod. Så, nu är diskan klar. Tack för hjälpen, Erik. Ha en trevlig kväll. Du med, Anna. God natt. Hej, Anna. Hur mår du idag? Hej, Erik. Jag mår bra, tack. Och du? Jag mår också bra. Vad har du gjort idag?
Jag har varit volontär på Röda Korset. Vad spännande. Vad gör du där? Jag hjälper till i second hand-butiken. Vi tar emot kläder och sorterar dem. Träffar du många nya människor där? Ja, varje dag pratar jag med nya personer. Många vill berätta sina historier. Hur länge har du varit volontär nu? Jag har volonterat i 6 månader. Varför började du med detta? Jag ville göra något bra för samhället. Det känns meningsfullt att hjälpa andra. Lärde du dig något nytt där? Ja, jag har lärt mig så mycket om återvinning. Sverige är bra på att återanvända saker. Det stämmer. Vi har många loppisar här. Precis. Många tycker om att handla second hand. Är det svårt att vara volontär ibland? Ibland. Det kan vara stressigt när det är mycket folk. Men jag får mycket stöd av de andra. Känner du att du gör skillnad? Ja, absolut. Många är ju tacksamma för hjälpen. Det låter härligt. Får du tid för dig själv också? Ja, jag jobbar bara några timmar i veckan. Vill du fortsätta vara volontär? Ja, det vill jag verkligen. Jag har fått nya vänner där också. Vad roligt! Kanske borde jag också prova. Ja, du borde. Det är en fin upplevelse. Tack för att du berättade, Anna. Tack själv, Erik. Vill du ha mer kaffe? Kommer du ihåg vår skolresa till Göteborg? Att det var så roligt. Vi åkte med hela klassen. Jag minns vi satt längst bak i bussen och skrattade. Just det. Och läraren fru Nilsson sjöng med oss. Hon hade alltid så mycket energi. Alla gillade henne. Titta, här är mitt vykort från Liseberg. Oj, Liseberg var fantastiskt. Jag åkte Balder 4 gånger. Jag vågade inte åka Balder. Men Kaninlandet var kul. Kommer du ihåg när det började regna plötsligt? Alla blev dyngsura. Vi köpte regnponchos i parken. Min poncho var rosa med Lisebergskaninen på. Jag fick en blå. Vi såg roliga ut tillsammans. Sedan åt vi våfflor med sylt. Så svenskt. Våfflor och varm choklad. Perfekt efter regnet. Doften av våfflor påminner mig alltid om den resan. Jag hittade ett foto på oss framför Poseidon-statyn. Den fontänen är en symbol för Göteborg. Visste du att statyn är över 7 meter hög? Nej, det visste jag inte. Det är imponerande. Vi gick också till Universium, minns du det? Ja, där såg vi apor och regnskogen inomhus. Jag ville aldrig gå därifrån. Det var så spännande. Och havsakvariet,
med alla färgglada fiskar. Jag lärde mig skillnaden mellan haj och rocka där. Vi köpte små souvenirer i museibutiken. Jag har fortfarande min nyckelring från den dagen. Jag sparade min biljett. Se här! Den är lite blekt nu. Vilka fina minnen vi har. Tiden går så fort. Ja. Ibland känns det som det var igår. Vi borde göra en ny resa tillsammans någon gång. Ja! Fast nu slipper vi skoluniform och regler. Sant. Men då tar vi med bättre regnkläder. Absolut. Och så äter vi våfflor igen. Eller hur? Tänk, här sitter vi igen med våra gamla spelkontroller. Ja, det känns som att vi är barn igen, Anna. Minns du hur ofta vi spelade Super Mario tillsammans? Såklart! Vi tävlade ju alltid om vem som kom längst. Du vann nästan alltid. Jag blev så frustrerad. Men du blev bättre än mig med tiden. Minns du när vi var tvungna att blåsa på kassetten? Ja, det var alltid det magiska tricket. De säger ju att det egentligen inte hjälpte alls. Nej, men det kändes som det. Spel kändes så speciella då. Jag älskade ljudet när spelet startade. Musiken fastnade i huvudet hela dagen. Kommer du ihåg den svåra bossen i slutet av 3:e banan? Ja, vi klarade den först efter många försök. Det var verkligen teamwork. Ja. Jag tror att vi bråkade ibland om vems tur det var. Sant. Men vi blev alltid sams igen. Minns du när vi åt kanelbullar samtidigt? Ja, mamma bakade alltid extra när vi spelade. Det doftade så gott i hela lägenheten. Har du kvar någon gamla spel? Jag tror att jag har Zelda kvar någonstans. Det där spelet var så spännande. Visste du att Super Mario skapades i Japan 1985? Nej, det visste jag inte. Så länge sedan. Det har blivit världens mest kända spelfigur. Tänk att vi delar de här barndomsminnena. Vi borde spela ett gammalt spel varje år. Bra idé! Det är vårt syskontradition nu. Ska vi försöka slå vårt gamla rekord ikväll? Ja, förloraren får bjuda på fika. Då kör vi. Lycka till, Anna. Vilken vacker utsikt! Tycker du om skidåkning? Ja, jag älskar det nu. Men jag lärde mig rätt sent. Verkligen. När började du åka skidor? Jag var faktiskt 30 när jag började. Oj. Var det svårt att lära sig då? I början var det riktigt svårt. Jag ramlade ofta. Men instruktören var väldigt tålmodig och hjälpsam. Vad lärde du dig? Här i Sverige? Ja, jag tog min första lektion i Åre. Åre är känt för sina
fina backar. Precis. Och de har bra kurser för vuxna nybörjare. Vad fick dig att vilja lära dig åka skidor? Jag ville utforska naturen på vintern, inte bara på sommaren. Det är smart. Fjällen är magiska på vintern. Och det är faktiskt många vuxna som börjar sent här. Sant. Det är aldrig för sent att prova något nytt. Nej, verkligen inte. Jag träffade många nya vänner också. Lärde ni er tillsammans? Ja, vi skrattade mycket åt våra missar i början. Jag minns min första gång. Jag tappade en stav. Jag också. Och jag fastnade i liften en gång. Det händer nästan alla. Liften kan vara svår först. Nu älskar jag både pist- och längdskidåkning. Vilken typ tycker du bäst om? Jag gillar piståkning mest. Det går snabbt. Jag gillar längd. Det är lugnare och ger bra träning. Det stämmer, men jag blir alltid andfådd. Det är bra motion. Visste du att Vasaloppet finns här? Ja, jag har sett det på TV. Det är imponerande. Många svenskar drömmer om att åka hela Vasaloppet. Kanske försöker jag en dag, men bara lite först. Det låter klokt. Ska vi åka i helgen igen? Gärna! Ju mer jag tränar, desto roligare blir det. Hej Anna! Jag har äntligen köpt ett hus i Malmö. Grattis Erik! Vad kul! Ska du renovera mycket? Ja, köket och vardagsrummet behöver mest hjälp. Jag minns när jag renoverade mitt kök. Det var jobbigt. Vad var svårast för dig när du började? Att välja färg på väggarna tog tid. Har du bestämt färger? Jag tänker på vitt och ljusgrått. Vad tror du? Det blir fräscht. Ljusa färger är ju populära i Sverige. Bra tips. Hur gjorde du med golvet i köket? Jag la in ett ljust trägolv. Det blev riktigt snyggt. Var det svårt att lägga golvet själv? Jag fick hjälp av min bror, men det tog några dagar. Du kan hyra verktyg på byggvaruhuset i stan. Smart. Måste man anlita en elektriker för lampor? Ja, för elarbeten måste du anlita ett proffs. Okej. Jag tänkte sätta in LED-spotlights också. Det är bra. De drar mindre el och håller längre. Vad tycker du om öppna hyllor i köket? Jag älskar det. Det är både snyggt och praktiskt. Ett svenskt kök brukar vara ganska enkelt, eller hur? Ja, stilrent och ljust är ju typiskt för svenska hem. Du kan hitta inspiration från Ikeas katalog. Bra idé. Hur lång tid tog hela din renovering? Det tog ungefär 3 månader. Med pauser såklart. Oj, det är länge. Hur undvek du stress? Jag planerade allt noggrant
och tog en sak i taget. Tack för tipset, Anna. Varför renoverade du först? Jag ville göra hemmet mer personligt och mysigt. Och det är vanligt att renovera gamla hus i Sverige. Ditt kök ser fantastiskt ut nu. Vem designade det? Jag ritade själv, men bad en vän om råd ibland. Vad ska jag tänka på innan jag börjar måla? Sopa och tvätta väggarna noga först. Tack för alla råd. Bjuder på fika när jag är klar. Jag ser fram emot det. Lycka till, Erik. Hej! Är du också ny här på vandrarhemmet? Hej! Ja, jag kom hit igår kväll. Och du? Jag kom i morse. Mitt namn är Anna. Vad heter du? Jag heter Erik. Trevligt att träffas, Anna. Detsamma. Var kommer du ifrån? Jag är från Göteborg. Själv då? Jag bor i Uppsala. Har du rest långt? Ja, det tar 5 timmar med tåg. Lite trött nu. Jag förstår. Gillar du att bo på vandrarhem? Ja, det är billigt och man träffar nya människor. Precis. Rummen här är färgglada och mysiga, tycker jag. Ja, våningssängar är roliga. Har du bott här förr? Nej, det är första gången. Men jag gillar det redan. Samma här. Personalen är väldigt vänlig också. Har du testat frukosten på vandrarhemmet än? Nej, är den bra? Ja, det finns hembakat bröd och färsk frukt varje dag. Åh, vad gott. Svenskt bröd är verkligen speciellt. Visst. Visste du att knäckebröd är från Sverige? Jag har hört det. Knäckebröd är min favorit. Brukar du resa ofta och bo så här? Ja, jag tycker om att upptäcka nya svenska städer. Vilken är din favoritstad i Sverige? Jag gillar Östersund. Den är liten men har fina sjöar. Låter vackert. Jag vill gärna besöka Norrland en dag. Norrland har mycket natur och skogar. Perfekt för vandring. Bra tips! Vad ska du göra här idag? Jag ska gå till stadens museum. Och kanske fika. Härligt! Fika är det bästa. Kanelbulle eller chokladboll? Alltid kanelbulle till kaffet. Jag med! Vill du följa med in till stan senare? Gärna. Det vore trevligt att utforska tillsammans. Perfekt! Vi ses i lobbyn 2:00. Ja, det blir bra. Vi ses då, Anna. Hej, Anna. Vad kul att se dig plugga igen. Hej, Erik! Det känns faktiskt väldigt spännande. Varför bestämde du dig för att börja studera på nytt? Jag har alltid velat jobba med barn. Nu studerar jag till lärare. Vad roligt! Var det svårt att ta beslutet? Lite svårt, men jag ville göra något nytt i livet.
Jag vill utvecklas och lära mig mer. Är det annorlunda att studera nu jämfört med när du var yngre? Absolut. Jag är mer motiverad nu än när jag var 20. Hur känns det att vara äldst i klassen? Lite konstigt ibland. Men de andra är snälla. Är det svårt att hänga med i allt? Ibland, särskilt med en ny teknik. Men jag lär mig snabbt. Vi använder datorer ofta och det hjälper mycket. Studerar du bara här i Stockholm? Ja, på Stockholms universitet. Väldigt bra lärare där. Hur kombinerar du studier med familjeliv? Det är en utmaning. Men min man och barnen hjälper mycket. Det låter som om du har ett bra stöd hemma. Ja, utan familjen hade det varit mycket svårare. Vad är det bästa du lärt dig hittills? Jag har lärt mig mycket om svensk pedagogik. Visste du att Sverige har fri utbildning för vuxna också? Nej, det visste jag inte. Det är verkligen bra. Ja, det gör allt lättare. Och jag träffar nya vänner. Blir du trött av allt pluggande? Ibland. Men jag tycker det är värt det. Har du några tips för vuxna som vill börja studera igen? Våga prova. Det är aldrig för sent. Och be om hjälp när det känns svårt. Bra råd. Jag funderar ibland på att läsa något nytt. Gör det. Du kan hitta många distanskurser också. Kaffe och fika på biblioteket hjälper när man pluggar länge. Typiskt svenskt, eller hur? Ja, precis. Fikapauser gör allt roligare. Hej! Jag heter Emma och jag är din instruktör idag. Hej Emma. Jag heter Johan. Jag är lite nervös faktiskt. Det är helt normalt. Är det din första gång att dyka? Ja, jag har aldrig provat dykning förut. Ingen fara. Idag gör vi ett så kallat prova på-dyk. Jag går igenom allt steg för steg med dig. Vad ska vi göra först? Först går vi igenom utrustningen här på bryggan. Du har redan våtdräkt, mask och fenor på dig. Bra. Ja, det känns lite ovant men spännande. Vi dyker på grunt vatten. Ungefär 2 meter djupt. Du får andas genom regulatorn under vattnet. Hur funkar regulatorn egentligen? Du sätter lätt munstycket mellan tänderna och andas normalt. Jag är lite rädd för att få vatten i munnen. Det är ingen fara. Munstycket tätar ordentligt. Om du vill upp till ytan ger du mig ett tecken. Vad är tecknet för att gå upp? Du gör tummen upp. Som det här. Okej, det verkar enkelt. Jag är alltid bredvid dig under hela dykat. Hur lång tid ska vi vara under vattnet? Det tar runt 20 minuter sammanlagt. Här i Sverige har vi ofta klart vatten på sommaren.
Kan vi se några fiskar idag? Ja, ibland ser vi abborre och små krabbor här. Det vore häftigt att se en abborre på riktigt. Kom ihåg att aldrig hålla andan när du dyker. Varför får man inte hålla andan? Det är viktigt för att undvika skador på lungorna. Och glöm inte att tryckutjämna om du känner tryck. Tryckutjämna? Hur gör man det? Nyp näsan och blås försiktigt genom näsan. Jag ska försöka komma ihåg allt det där. Ingen stress. Jag hjälper dig hela tiden. Är du redo? Hej! Jag vill köpa en cykel. Kan du hjälpa mig? Hej! Självklart, vad kul! Är det din första cykel? Nej, jag hade en gammal förut. Jag vill ha en ny nu. Bra. Ska du cykla mest i stan eller på landet? Mest i stan, men ibland på små vägar utanför Uppsala. Okej, då passar en hybridcykel kanske bäst för dig. Vad är det för skillnad mellan hybrid och vanlig cykel? En hybridcykel är bra både på asfalt och grusväg. Det låter praktiskt. Är de tunga att cykla på? Nej, inte alls. De flesta är lätta och snabba. Jag är inte så lång. Finns det mindre storlekar? Ja, absolut. Jag kan visa några med lägre ram. Tack! Hur många växlar brukar en hybrid ha? Mellan 7 och 21 växlar, beroende på modell. Behöver jag många växlar om jag mest cyklar i stan? Färre växlar räcker oftast i stan. Till exempel 8. Bra att veta. Finns det cyklar med korg fram? Ja, det är vanligt i Sverige. Ska du ha det? Ja, jag vill gärna ha en korg för min väska. Perfekt. Allt fler cyklar har plats för korg numera. Hur mycket kostar en bra cykel här? De flesta börjar på ungefär 4 000 kronor. Kan jag provcykla i butiken innan jag bestämmer mig? Ja, vi har en liten bana här inne. Du får gärna testa. Vad bra! Behöver man hjälm när man cyklar i Sverige? Det är lag på hjälm för barn. Men vuxna bör ju ha hjälm också. Bra idé! Säljer ni hjälmar också? Ja, vi har ju många olika modeller och färger där borta. Tack! Har du något annat tips för en ny cyklist? Använd alltid reflexer, särskilt på kvällarna. Det ska jag göra. Tack för all hjälp och dina råd. Varsågod. Se till om du vill prova en cykel nu. Det var en lång vandring idag. Ja, men utsikten från toppen var fantastisk. Verkligen. Jag tog många bilder med min mobil. Bra idé. Det är fint att ha minnen från fjällen. Jag heter Anna förresten. Vad heter du? Jag heter Erik. Trevligt att träffas, Anna. Trevligt att träffas, Erik. Kommer du hit ofta?
Jag försöker vandra i fjällen varje sommar. Jag bor i Umeå, så det är inte så långt. Jag kommer från Göteborg. Det är långt bort. Det är min första gång här i Lappland. Lappland är ju känt för sina vackra landskap. Ja, skogarna och sjöarna är så lugna här. Har du sett några renar idag? Ja, 2 renar korsade stigen framför mig. Vad roligt! Samerna äger ofta renarna här. Just det. Samernas kultur. Intressant. Ja, deras slöjd och jojkmusik är speciella. Jag lånade en bok om samisk historia i morse. Bra idé. Det finns mycket att lära sig. Tycker du om att vandra ensam eller med andra? Jag gillar båda, men ensam kan vara meditativt. Jag med. Fast idag var det skönt sällskap. Tack. Fötterna värker lite nu dock. Samma här. Bra att vi har varsin kopp varm choklad. Det hör till efter vandringen. Så mysigt i stugan. Känner du till några andra fina leder här? Några vandrare tipsade om Kungseden igår. Kungsleden är en av Sveriges längsta leder. Jag vill prova den nästa gång. Vill du följa med? Gärna. Jag har en karta över Kungsleden. Perfekt! Imorgon kanske vi vilar, eller hur? Ja, vi förtjänar en vilodag. Mer choklad då också.